Ja, då filmar vi lite, va? Vi filmar lite för att testa den här YouTube-catchen. Så därför tycker jag att ni som har delar sån här iPad och saker och sånt här, då att ni fixar den här YouTube-catchen på Apple Store. Och sen ni tankar hem den, ni lägger in PS-ligan. Och sen när ni har lagt in PS-ligan i den här appen, ni kan filma och sen trycka upp hem och skicka. Och sen då skicka direkt. Och sen det kommer på YouTube-kanalen. Bra, hej då, hej då!